Det är inte många kvar. Nej! Om jag bara hade nuddat den. Okej. Au! That's rage. Hur gick det? Aj. Jag dödade min kameraman. Bredvid Rinnebergsskolan. Ska vi spela lite boll? Ska vi spela lite boll? Men då kör vi. Det här. Fan. Jo, jag vet faktiskt vad jag kan. Oh yeah! Oh God! I wonder what difference. I've got big plans. Oh my god! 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 We could go. Fuck with us. Fuck! Nej! Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Fuck, fuck. This is actually good, you know? Oh, Jesus! Nej, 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 nej. Nej. Oh, God, no. Fuck me in the ass. Skämtar du? Vad fan? Oh, Jesus Christ, Tips. Men, vad jag hatar detta spelet. Jag action. 3.